Har man inte riktigt fått en hjärtinfarkt innan man går på planet så är det ingen riktig resa med barn. Att du vill ha juice? Absolut. Alltså när jag menar hjärtinfarkt, dels att det är redan liksom kaosigt att resa med barn. Men också, jag kollar i väskan 24 gånger för det är så här, alltså 24 000 gånger vill jag också säga. Man tänker så här, har jag passen? Och så bara, jag hade dem. Och sen bara efter en minut igen, hade jag passen? Eller man lägger ner mobilen i en väska och tänker, men här kan den ligga så länge. Har jag glömt mobilen? Och så kollar man. Och så till slut har man tappat bort mobilen. För att man blir helt paranoid om vad det grejer är. För att man är helt kaosig och mosig i huvudet. Nej, herregud. Nej, herregud. Får inte hänga på stolen. Pappa kommer. Herregud. Hur går det att rita då? Vad säger du? Helt kaos. Ja. Nu har jag frågat dig. Är du slut nu innan resan ens har börjat? Ja, alltså minns man den här tiden när man liksom kunde resa utan barn och bara sätta i liksom hörlurarna, lyssna på en podd, lyssna på musik och bara så här, sova hela resan. Alltså jag minns du det? Nu är ju liksom flyga en sån här, får det gjort för fan, får det gjort. Och om någon stör eller väcker mitt barn, men då jävlar kan jag säga. Oh my fucking god. Så var det inte alls redan, det är lite rörigt liksom. De har satt vår gate längst jävla bort och det tänkte inte vi på när vi satt där åt frukost. Jag kan säga jag är helt andfådd. Och så står det final call. Jag bara, John, nu tar du Ivy på dina axlar och springer. Så det gjorde han. Så nu går vi på flighten och så åker vi mot vårt andra hem. Nu åker vi hem, älskling. Nu åker vi hem. Vi är framme sedan ganska många timmar faktiskt. Men jag är helt förstörd. Alltså jag har sån jävla huvudvärk. Va? Jag kommer med henne. Okej, jag kommer med lilleman. Vad sa du? Jag kommer med lilleman. Ja, ta med nycklarna. Vamos, Ivy. Nycklarna, ja. Ivy, vamos. Men alltså jag var typ förstörd. No, så är det. Jag typ har så här migränkänsla typ. Så, ja. Vi kämpar på vårt tack alltså. Man blir ju slut. Man tänker alltid så här, men nu ska jag boka det här flyget som så här åker tidigt på morgonen så att jag får hela dagen där borta. Och sen kommer man hit och man bara, fast nu orkar man ingenting, man är helt förstörd. Jag har varit vaken sedan 04. Sover inte på planet för att man har 2 barn. Varför bokade jag morgonflyget? Det är så ovärt på något sätt. Men i alla fall chillas lite. Nu ser hemmet ut så här. Som ett bombnedslag. Alltså verkligen. Men det är helt okej. Vi sa det att vi låter Ivy gå lös. Vi låter Ivy få leka. Hon har haft en tråkig dag när hon har rest så mycket och så. Och sen ställde vi upp det här när hon har gått till lax sen ikväll. Men jag tror inte vi kommer typ orka grilla eller något kväll. För att båda vi är helt slut. Eftersom det är söndag nu också när vi kom fram. Så är Mercadona stängt, vilket suger. Så vi kan liksom inte åka och handla så mycket. Så vi tänkte åka till Spisa bara. Så jävla dyrt på Spisa bara. Så vi tänkte handla där. Så att vi kan laga någon typ av middag. Det ska vi göra. Det är typ enda vi orkar idag. Och sen kanske ta en kvällstopp i poolen. By the way, jag blir besatt av sån här vit nougat. För fucking wow. Lille har precis somnat här i sängen. Så jag tänkte bara väcka honom. Och sätta in en barnstolen. Och sen ska jag också åka ner till bilen. Och sen åker vi. Men det känns fantastiskt att vara tillbaka. Men en grej har hänt. Och det känns fucked up. Och det är jag typ ledsen över. Jag tar det snart när vi är tillbaka från allting. Det är det enda. Okej lille man, dags att åka. Alltså älskade Spanien. Jag älskar att vara tillbaka. Men jag tror jag tror till det. Så lille man, nu ska vi försöka att inte väcka honom. Och ta bort honom lite försiktigt i bilbarstolen.
Okej. En till sån här. Och jag är en åka. Så. Toppen, nu åker vi. Så nu är vi alltså i bilen och på väg till Mercadona. Och alltså vi är helt slut. Alltså hela familjen är helt slut. Som sagt, Jalen verkligen däckade. Jag tror att Ivy kommer typ däcka nu också. Du är trött? Hon borde inte däcka för du kan inte sova ikväll. Nej, jag vet. Hon borde inte någonting. Men nu så sagt ska vi åka till Spisa. Och John sa precis bara, ska vi inte bara typ käka där och slippa laga middag ikväll? Och jag är typ på det alltså. Ja. Även fast det är jävligt omysigt. Man bara säger att äta middag hemma. Idag är det MMM. Minsta möjliga motstånd. Exakt. Ja, jag fattar. Ja, men det är lite så faktiskt. Så vi får se hur vi gör. Men snart kommer vi hem, då måste jag packa upp barnens väskor. Och sen ska jag bara njuta av att vara här igen. Det ska bli helt fantastiskt. Jag hade först tänkt att gå på en kvällspromenad ikväll. Men jag tänker att imorgon börjar jag. Jag har sagt det att nu när jag äntligen kommer till Spanien, då ska jag verkligen komma igång med mina morgonpromenader igen. Alltså det behöver egentligen inte vara en morgonpromenad, det kan vara en kvällspromenad också. Vem är med mig på den här challenge? Att varje dag ska jag försöka komma ut på en 30 minuters promenad. Alltså för det tror jag att jag hade mått jävligt bra av. Att bara känna lite så här, man rör på kroppen, känna att man kommer ut igen. Så det är min challenge. Det kanske inte är jätteansträngande, men 30 minuter ut i naturen helst. Men annars bara liksom här i området. Men gärna typ gå hiken eller något sånt där. Det har varit jävligt trevligt. Och försöka göra det typ så här varje morgon eller varje kväll. Jag vet ju själv att jag inte kommer kunna hålla det här, men jag ska försöka faktiskt. Det är min challenge, John. Ja, eller hur? Men det är alltid nice när man är flera stycken och är med på det, så att vi liksom inte kan svika varandra. Men nu åker vi mot Spisa. Alltså jag måste bara säga en grej, man nästan hamnar i skratt för att det är så komiskt allting. Att så här, varför kör vi morgonflyget eller snarare nattflyget, går upp 04 med 2 barn? Alltså jag har ju tyckt om de flygen, för då vet jag att barnen sover på flyget. Det är det som har varit skönt tycker jag, än att åka mitt på dagen. Kvällsflyg är absolut det bästa. Men om inte det finns så föredrar jag ju 10 på morgonen. Men nu liksom, Ivy somnade i bilen och verkligen kom in i djupsömn. Jag var precis väckt henne. Jalen sov, alla är helt slut. Och så bara står man där som en skyldiga som bokade den här flighten. Jag bara, förlåt. Känner du timeout eller? Alltså jag kan tänka mig, ja. Timeout. Vi tar det då. Nej, det stället skulle självklart stänga nu. Så nu blir det Spisa helt enkelt. Så omysigt får det bli idag. Men vad fan ska man göra? Jag orkar inte ställa mig och laga mat faktiskt. Som sagt, MMM som John sa. Minsta möjliga motstånd. We're back. Okej, först ska vi handla lite. Jag handlar i liksom lite sån här gott som man vill ha. Lite mjölk, lite ost, havremjölk, halloumi, crème fraîche, smör och steka i, tandkräm, grädde och självklart bearnaisesås. Och John vill ha någon äcklig ost. Som sagt, vi brukar aldrig handla jättemycket på Spisa för det är ganska dyrt. Men nu vill jag bara handla lite så att vi har typ till imorgon, så vi inte behöver springa till Mercadona det första vi gör när vi vaknar liksom. Och vi ser vart de har ägg. Vart har de det? För det är någonting vi verkligen behöver på morgonen. Ja, de har ändrat din salladskrydda. Toppen, det hade de inte in. Jag älskar att ha det på min sallad liksom. Något man alltid behöver. Ketchup. Och nu ska jag köpa den här granola som vi alltid köper här. Men fan, det verkar slut. No. Det är många som har frågat mig om vår granola i Spanien. Och det är den här. Och jag vet att den finns i Sverige också. Men det blir alltid bara att jag köper den här. Det är liksom min Spanien-granola. Riktigt god. John vill ha havregryn. Viktigt. Och nu när man ska vara här ett tag, då är det så nice att köpa hem vissa så här vegetariska grejer som jag äter. Till exempel, vart är de nu då? Alltså, Max har så här frysta vegetariska biffar. Eftersom jag inte äter köttfärs. Så det är ju toppen. Oh my god, vet du vad som har hittat till Marbella ser jag nu? Kärleksmums. Den ska jag absolut ha. Men bara... Jo men här menade jag. De är faktiskt riktigt goda att grilla. Nej, vilka chips ska vi ha då? De här är ju dina och mammas favoriter. Cream cheese. De är goda. Eller? Nej. Inte? Vilka vill du ha då? De där? Ja, då tar vi dem också då. Toppen. Du gillar chips, Ivy? Ja. Vi ska äta, kom. Och så vill jag typ testa de här.
Ska vi ta citronpersika eller svarta vinbär, hallon, citron? Gud, citronpersika låter ju typ som jag hade kunnat dö för dem. De vill jag testa. Och det här är ju ett måste. Japp. Ja, romantisk middag för familjen då. Ja. Toppen. Låt det ner så fortsätter vi med handlingen sen. Ja. Japp, då ställer jag den här korgen här. Fortsätter vi alldeles strax, så äter vi först. Toppen. Nu har vi kommit hem och jag har satt på min bikini och jag och Ivy ska ta kvällstopp, eller hur? Ja, om Ivy nu vågar. Vi får se. Jag går ju egentligen mest göra det här för hennes skull. Och så står jag här, jag i bikini och hon i kläder. Man bara, ja, alltså jag vill helst sova. Jag vill bara liksom fördriva lite tid så att säga. Och göra någonting. Jag tror att så här, när man är trött finns det någonting som är skönare än att typ svalka av sig. Jag tror typ inte det. Så om det inte är för kallt i poolen så tänker jag att det här blir nice. Kommer älskling? Kom. Man ska också envisa så bara, nej jag ska inte bada. Man bara, bada nu bara med mamma för fan. Ja, det var några här nere. Jättebra älskling. Ska du titta på när mamma badar eller vill du bada? Ja, nu så. Är du redo för bad? Oj, lite kallt. Är det kallt? Åh, kom igen. Bra älskling. Åh, vad skönt. Inte mer. Ska du stanna där då? Så får du kolla på mamma. Mamma. Ska du med mamma ändå? Oj, vad modig du är älskling. Alltså det slutade med att hela familjen gick ner och badade. Jalen kom ner med John. Och sen hade vi en mysig stund. Hela familjen och alla badade. Och nu älskling, vad är det du vill ha hjärtat? Vad är det du vill ha? Är det chips? Man kan inte äta chips hela tiden, Ivy. Nej. Jag vet din lilla tallrik att du vill ha chips där på. Men vill du ha en banan? Nej. Vill du ha lite välling innan du ska gå och sova? Ska jag göra en te då till dig? Ja, det gör vi. Ja, jag skulle precis sätta mig här och ta en liten lugn stund, men nej då, så blev det inte. Men nu gick vi ner som sagt kvällstoppa hela familjen, vilket var så härligt och så mysigt. Det är svårt att tänka nu att vi ska vara här i 3 veckor och det här kan vara livet just nu. Att jag typ dragit ner på jobb när jag nu åker hit och faktiskt tar lite semester med bara familjen. Det ska bli helt fantastiskt. Jag ser ju framför mig att jag typ kan ta så här, ett morgondopp eller kvällstopp och simma lite längder, alltså utan barn. Alltså det skulle vara otroligt trevligt. Men nu ska jag göra lite välling här och sen ska Ivy bara sova och sen ska John och jag bara chilla lite. Men alltså det är helt fantastiskt nu att vara tillbaka i den här viewn och du vet, dra upp här och bara liksom ha det här framför sig tills man kommer hit. Och jag bara, du vet jag öppnade upp idag och bara, och sen bara, vad fan är det där? Vad fan är det där? Kolla på det. Då är det en jävla lyftkran här som håller på, för de håller på att bygga ett hus här nedanför. Då är det en jävla lyftkran här. Så var jag än sitter så ser jag den här luftkranen. Eller vad heter den? Luft eller lyft. Så även om sitter jag här så ser jag den. Sitter jag i soffan? Ja, då ser jag den. Ligger jag i sängen? Ja, men då ser jag den. Sitter jag och äter vid mitt köksbord? Jag ser den. Sitter jag där uppe och grillar? Jag ser den. Alltså jag håller på att fan tappa den. Ni vet, så att var jag än, du vet, går nu. Du vet när jag tänker så här, åh det är så frifullt. Och sen bara, nej. Alltså den stör mig något enormt. Nu vet, det här känns som tristreklamen, ni vet, när man börjar störa sig på typ så här onödiga saker. När man typ så här bor i ett lyxigt ställe. För det här känns ju jävligt lyxigt att ha det här liksom sommarstället. Och så börjar man störa sig på lyftkranen som grannen håller på och använder. Du vet, det är nästan så att jag är på gränsen att jag börjar snart knacka på och bara, hur länge ska ni ha luftkranen där? Kan jag hjälpa till att bära istället så slipper vi ha den här jäveln här? Alltså jag har betalat för en view, så att säga. Det här är inte en view längre, för den stör mig. Den stör mig något enormt faktiskt.
Nej, det här gillar jag inte alls. Även om jag sitter här. Ja, men då ser jag den ljud igen. Nej, jag blir fan galen. Men jag tänkte egentligen bara ge er också en uppdatering på läget. För nu har faktiskt äntligen grilldörrarna där uppe kommit. Men jag tänker att vi ska lägga barnen. Och när de sover, då ger jag en update. Men först ska jag hänga ut alla blöta badkläder. Så, nu sover båda barnen. Och jag som sagt har badat och duschat. Och jag ska gå upp och visa er hur det ser ut där uppe nu. Det har blivit jättefint. Jag sprang precis ut och kollade själv. Jag ska kolla på ett avsnitt av en serie. Och jag ska faktiskt ta lite yoghurt, ta en kopp te och sätta mig här runt hörnet. Där sitter man så sällan. Men det är faktiskt väldigt mysigt på kvällarna, för det är liksom precis i solnedgången. Jag tänkte sätta mig där och typ läsa en bok, höra och häpna. Men nu är alltså nya Klara uppe. Alltså så här, 30 minuter promenad varje dag. Kvällsstopp. Kanske till och med att jag tränar någon gång på vårt gym här nere. Eller på vår terrass. Och nu läser jag fucking bok. Nej men alltså Carpe fucking diem. Alltså ni hör ju. Plötsligt händer det, hörni. Men alltså en annan grej som också har hänt vill jag bara säga. Jag älskar att nu har jag kommit tillbaka. Nu fyller jag på och preppar allting. Jag älskar det. Men en annan grej som har hänt, förutom lyftkranen. Alltså jag vill bara säga en grej som sagt. Jag stör mig på den här lyftkranen och så känner jag bara så varje gång bara. Jag vet att det låter som en bortskämd kärring när jag håller på. För att så här, viewen är fortfarande fantastisk. Men den stör mig. Ni vet när man bara så här. Alltså det är som en så här finne som bara. Den bara förstör typ. Jag stör inte du på den? Va? Stör inte du på lyftkranen? Jo. Nej, du bryr dig inte. Det är det som är grej. Men en annan grej som faktiskt har hänt som är väldigt kul. Kolla på det här. Ni ser min fantastiska palm där som är utanför mitt sovrum. Så när vi går liksom ut från sovrummet, det är ju runt hörnet, så har jag ju alltid den här palmen. Och jag är ju kär i den. Och de tar ju hand om trädgården och så på så fint sätt här. Alltså de har ju trädgårdsmästare och allting som sköter om allting. Och nu när jag kom hit så kände jag bara, men gud vad har ni gjort med min palm? Ni vet när man kommer tillbaka från liksom sommarlovet och så träffar man alla killar i skolan. Och så har liksom mammorna sett till att de har liksom klippt sig ordentligt så att de ser skötsamma ut. Förstår ni då vad jag menar? Precis. Exakt så har de gjort med min palm. De har liksom friserat honom så mycket som en så här friserad liten nyklippt pojke. Där man liksom så här, mammorna har gjort det, ni vet så här, mammor som skickar sina pojkar till frisören och bara, nu tar vi lite extra. Så att det håller ett tag. Och du vet, det täcker knappt öronen utan det är liksom för kortklippt. Det är min palm just nu. Alltså han är ju jättekortklippt. Han brukar vara jättefluffig och härlig. Ja, det blir bättre, hör du. Men de brukar göra det i början av varje sommar, verkar det som. Men liksom, stackarn, han är helt liksom kal där nere. Och helt nyfriserad. Men alltså hur trevligt ser det här ut? Alltså, John, kolla på mig. Wow, det här ser så trevligt ut. Så John ska alltså sitta där, kolla på serie, äta godis. Och vi ska göra lite yoghurt och te. Och sätta oss runt hörnet där. Så, let's do that. Jag tänker alltså att jag ska sätta mig. Nej men alltså bortse från lyftkranen. Alltså den stör mig så mycket. Jag ska sätta mig här och läsa min bok. Hur trevligt. Wow. Så jag sätter ner den här. Så. Och så ska jag hämta min kopp. Sådär. Just det, jag kom på att innan jag avslutar vloggen och innan solen går ner nu bakom berget där borta, så skulle jag visa grilldörrarna. Och det blir faktiskt jättefint. Alltså ni vet, nu är det verkligen sommar här. Nu känner man verkligen det, för när man går liksom på golvet, då är det liksom varmt från dagen. Så mysigt. Tada!
Alltså kolla hur fint det här blir nu. Att nu är liksom allt i trä. Och så är det trä här. Alltså det här blev så nice tycker jag. Nu slipper man se all skit här under. Och jag tycker faktiskt det här blev jättefint. Det är liksom såna här dörrar. Och nu har vi även faktiskt en diskmaskin här. En kyl där. Och sen ska vi ha liksom då en extra servis här. Så när man väl typ grillar här uppe så kan man liksom duka med grejerna här uppe och diska här uppe. Och det är skönt. För att det har jag tyckt var lite jobbigt. Man har mycket gäster och dukar liksom stora bordat här. Upp och ner, konka upp och ner. Jag vet det här är en lyxgrej, absolut. Men vi införskaffar oss faktiskt det. Så det är en sån här liten. Det är en sån här liksom. Och det är en sån man bara trycker på play på. Så det är en sån man brukar ha på restauranger. Så här karteringsgrejer. Så att du bara typ kör den i 2 minuter sen är det klart. Så det känns riktigt lyxigt och nice att ha det. Men hur fint blev inte det här? Alltså älskar. Jag är så nöjd. Och vi har även fått nytt golv här. Eller fått, vi har köpt nytt golv. Vi har oljat in alla möbler. Eller det vet ni ju, ni var ju med i och för sig. Men nu var det även bordet innehållet nu när vi var borta. Av några som var duktigare kanske än vi på det. Så nu är liksom allt verkligen kittat och redo för en sommar. Underbart. Så med det här sagt och grilldörrarna äntligen på plats så säger jag faktiskt tack och hej. Sorry att den här vloggen absolut sög. Alltså jag förstår att den sög. Jag hade så stora förhoppningar men sen bara jag trodde nog inte jag skulle bli så här trött som jag blev idag. Alltså den absolut sög. Men jag är tillbaka med nya tag snart igen så då ses vi då. Glöm inte att jag älskar er, glöm inte att jag dör för er och vi ses snart. Ciao!